Okay, j'ai exempel på ett ekosystem som saknar lösning. Om jag har två här, är jag y är lika med kx plus m. Och sen, vi säger y1 där, 1 där, 1 och 1 där. Sen y2 är lika med k2, x sub 2 plus m sub 2. Om det saknar lösning, det måste vara k1 är lika med k2. De ska vara lika. Okej? Okay? Och sen det ska vara m1 är inte lika med m2. Så till exempel nu då, så har vi y är lika med 4x plus 5, ser vi. Det måste vara den andra är 4x, ja, plus 4 om ni vill. Det här allihopa, den här 4x minus 3 är lika med 4x plus 2. Så allihopa den här saknar lösning. Så.